välkommen till Gravid vecka för vecka. Vecka 40 är vi inne i nu. Och det är alltså Ellens gravid vecka för vecka som jag tar över. Jag kör en takeover. Kesha är med mig såklart. Sover du Kesha? Vi ska köra igång nu. Hallå? Hon tar en liten vilopaus. Jag tänkte börja med att köra lite så här nuläges rapport. Berätta vart vi befinner oss och sen gå igenom lite graviditeten, lite recap typ. Och sen nu, vaknar du till nu? Ja. Sen tänkte jag typ så här, ge våra bästa så här, förhållande råd, Minna och Ellen, som vi har kommit, som har så här, vuxit fram under graviditeten, för att det är en så här, underbar period, men också tidvis alltså utmanande. Och tänkte jag dela med mig lite av våra insikter och sen avsluta med en liten nice tävling som Ellens syster Kajsa ska fixa till oss. Så häng med, nu kör vi. Vad sa du? Okej, nu gråter Loop, då ska jag hämta henne. Under den här 2 veckorna så har vi bott hos Kajsa. Och då bor vi hos Ellens syster som har en liten bebis. Har du vaknat, Louis? Det här är mysigaste när man kommer ut där och så bara den här sagolika blicken. Hej Louis! Så! Hello! Det är hennes nya favoritleksak. Hon kramar den och myser in. Älskar du den? Ja. Oj, vad är det? Är det du själv som du ser där? Lite här vi befinner oss, det är, oj, det är hundar och det är Lo. Det är nice faktiskt. Oj, hostar du? Hej. Hej, vart är du? Oj, ja men magen ser vi ju. Underbart. Det är BF idag faktiskt. Jag trodde att det stod för barnafödande, men det står alltså för beräknat födelsedatum typ. Så att idag kan barnet komma. Vad tror du, Lo? Kommer barnet komma idag? Hon är osäker. Hon är inte helt säker på den saken. Jag har trott hela tiden, men sen läste jag att det är bara 5% chans, alltså att det kommer på den dagen som det är sagt. Så att det är nog inte så stor chans att det kommer idag. Men nu känner liksom vi oss äntligen redo. Eller så här, Ellen har nog varit redo i några veckor, men jag är redo från och med idag. Jag tänkte att du skulle få öppna ditt paket. Vad är det? Ditt paket till våran lilla tjej. Kanske sen då. Det är inte min plan här. Jag har en plan för min takeover. Och det här paketöppnandet var inte med i den. Men om jag får lite bonustid över så kan jag göra det. Så hur kan man inte vilja öppna paket? Ellen älskar paket. Jag sa att han inte öppnade paket. Oh, yeah. Nej. Ja, men det är inte min takeover-plan, va? Kan du tacka nej paket? Jag tackar nej. Hur tackar du nej? Tackar nej. Däremot, guys, så ska du få göra tävlingen sen. Tävling? Yeah. Nu kör vi. Paketöppning. Oj, testa den på Laura. You like? Ja. Ja, men den tyckte hon om. Den var söt. Den får godkänt. Okej, nästa. Okej, oj, jag hackar dig. Jag råkade slänga upp den först. Du vet inte vad det är. Oj. Strumpor. Strumpor, perfekt. En filt. Oj, den känns jättestor. Kan jag skyla mig? Ja. Ett kort här, du kanske ska läsa ett kort. Ett kort. Det kan vara bra att ha med det här till BB. Åh. Nej. Önskar vi på Polen och Pyra tillsammans med Mam, Libro och Bo. Jag är en liten mössa. Vad sa du? Jag är en mössa. Och den här mössan är jätte... Okej. Nej, var det nej, allt? Nej. Nej, det är en mössa grej. Okej. Den här, en body, en brala, body. Gud, vi måste vara jättesnabba nu. Oj. Pyjamas. Oj, känner inte stressade. Jävlar, vilka grejer. Shit. Lou börjar få panik här.
Måste... En boob top. En topp från Boob Design. Joj. Napp. Näpp. Okej. Okay. Tuttnapp. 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 Tutthåll. Tutthåll. Okej. Napp. Hej då. Hej då. Okej, jag kände så här. Jag gick och satte mig i bilen istället för att få lite... lite ro och kunna prata ostört. Och sen är det bra att jag sitter i bilen. Ellen ska ju föda idag, kanske. Hon är BF idag. Men då sitter jag redo i bilen. För jag kan bo här lika gärna. Bara redo att dra nu. Jag tänkte gå igenom lite så här den här graviditeten. Alltså Ellen har varit gravid i 9 månader nu. Om man tänker efter, då är det liksom... det är en tredjedel av hela vårt förhållande typ. Det är ganska sjukt att tänka så, att en tredjedel av tiden har hon varit gravid. Det känns som att hon har varit gravid i hela vårt förhållande. Det är som att det är liksom olika, verkligen så här, olika faser. Nu satte jag på någonting här i bilden. Så. Men jag kommer ihåg i början när vi bestämde oss för att så här, men nu ska vi skaffa barn. Och vi trodde att det skulle ske direkt. Men det gör det ju inte. Oftast inte. Det kan göra det såklart. Men inte för oss. Sen var vi i Italien. Vi hade försökt i några månader då. Och så var det... jag kommer ihåg att vi hade typ som ett olöst problem liksom. Eller ett issue som vi inte hade liksom pratat igenom. Någonting, ja, men typ som en framtidsvision där vi kanske inte var eniga. Jag minns inte exakt vad det var. Men det var en ganska big, alltså en stor grej. Och den låg, tror jag, lite som ett så här hinder för oss. Jag vet inte vad det var, men vi satt typ en, så här, en hel dag nästan och pratade och bara, du vet, löste grejer. Poletter ramlade ner och vi verkligen bara förstod varandra. Och det var som att båda våra liksom kroppar bara föll ner i avslappnad och vi bara kände att fan, men det är du och jag for real. Samma dag så är det vulkanutbrott på Sicilien där vi befinner oss. Det är en vulkan som heter Etna som får vulkanutbrott. Det vet inte vi om förrän 3 dagar senare. För 3 dagar senare så ska vi gå upp för den här vulkanen. Precis innan vi ska bestiga vulkanen så kommer vi på att fan, vi måste ju ligga. Så bara av med kläderna så ligger vi. Och när vi sedan räknar tillbaks på det så kan det vara den dagen eller runt de dagarna som Ellen blev gravid. Och då är det så, du vet, det är så symboliskt på något sätt att dels löste vi det här problemet som hade legat över oss, dels hade vulkanen brott som är ganska symboliskt, och dels gick vi upp på den här vulkanen. Allting bara klaffade och där blev liksom Ellen gravid. Det är rätt coolt, så att jag ville att barnet ska heta Etna i andra namn i alla fall. Det vill inte Ellen. Hon vill inte att Etna då, som jag kallar henne nu, för det får ju vara hennes här namn X, att hon ska bara, men varför heter Etna? Jo, nej, mamma och pappa låg på en vulkan. Men ja, vi får se hur det blir med det. Och sen efter, när vi fick reda på att Ellen var gravid då, och att vi väntade barn, alltså den perioden efteråt, de första veckorna, det var bara ren glädje. Alltså det var som att man gick runt och var liksom hög på livet. Det var underbart. Sen så hände någonting annat. Då bara vände det totalt. Och vi började bråka hur mycket som helst. Och det blev liksom kaos. Och det var då jag kom... jag möttes av gravidhormonerna. Och de första 12 veckorna tror jag att de är extra starka. Det var då, så här, jag var inte beredd på det. Jag var så här, okej, vänta, kommer typ så här Ellens riktiga sida fram nu? Är det så här hon är? För hon var galen. Alltså hon var kaos. Det spelade ingen roll. Det var så här... och så mådde hon dåligt, alltså hon mådde illa, hon spydde varje morgon och sov dåligt och gravidhormoner. Så då var det lite så här, vad fan har vi gett oss in på? Men det var en väldigt bra fas. Vi utmanades verkligen där och i den utmaningen så liksom växte båda alltså otroligt mycket. Speciellt jag tror jag där, för att jag fick så här,
Okej, jag fick inse att det är gravidhormoner visst, eller så här, det är vad det är. Men jag måste nu, alltså vara den som tar ansvar. Vara den större personen i det här och ta hand om henne totalt. Om det är något skit så är det mitt ansvar att lösa det just nu. För att Ellen är gravid och så här, det ligger på mig att serva henne. Och när jag tog den approachen, när jag insåg det så här, fan, jag ska göra allt jag kan nu för att serva Ellen i hennes graviditet. Då bara löste det sig. Då var det som att hennes gravidhormon helt plötsligt försvann. Och hon blev istället hur kärleksfull som helst. Och då blev det liksom kärlek gånger 100. För att hon kände den tryggheten, den stöttningen, den styrkan från mig. Så att hon kunde bara slappna av och känna och vara kärlek. Det var jävligt coolt. Och sen har det varit alltså väldigt mycket så resten av graviditeten. Så att graviditeten har varit liksom den bästa perioden i vårt förhållande. Det har varit så sjukt häftigt och vi har båda vuxit så otroligt mycket. Så att jag ser ju verkligen fram emot det här. Under den här första perioden som var väldigt tuff så hittade vi mycket så här förhållningssätt för att lösa våra problem. Och vissa av er kanske är så här början av graviditeten och kommer stöta på samma... Eller så här, i ett förhållande, man kommer alltid stöta på liksom problem och bråk och grejer. Och så här. Vi har hittat några grejer som funkar väldigt bra för oss. Som jag tänkte så här, men jag delar med mig av det. Och sen är det någonting som ni diggar, då kan ni använda er av det. Testa det liksom, med ert förhållande. Men den första grejen, och de här grejerna har vi liksom skrivit ner på en gemensam... lista. Och vi blev inbjudna till en kurs som heter Vi 1 tror jag. Där det handlade om för par som väntar barn som typ så här gruppsamtalsterapi. Och då visade jag den här listan för henne och hon sa att det här är riktigt bra grejer. Så att vi har fått approval från en psykolog. Men i alla fall nummer 1 som jag tänkte tipsa om, det är ta fullt ansvar själv. Alltså så här, båda tar fullt ansvar när situationer uppstår. Och man ska inte lägga ansvar på den andra eller säga att den andra borde ta ansvar, utan man ska ta fullt ansvar själv. Och det, alltså det här är ett magiskt recept. Inte bara i förhållanden, men alltså för allt det. Och ibland kan det kännas så här, vadå, den här personen gjorde uppenbart fel, men det går alltid att hitta vinklar att ta ansvar på. Om vi tar ett enkelt exempel på det. Säg att till exempel att jag ville spela in den här videon och så vill inte jag bli störd. Och då kan jag ju antingen tycka så här, men fan vad jobbigt det är att folk stör mig. Då sätter jag ansvar, alltså då tar jag inte ansvar själv. Utan då sätter jag förväntningar på andra människor istället. Eller så säger jag så här, okej, då har jag lite olika vägar att gå. Antingen kan jag berätta då för andra människor att så här, just nu ska jag göra en grej så jag vill inte bli störd. Eller så får jag gå iväg liksom, sätta mig på ett ställe där jag inte kan bli störd. Och då tar jag istället fullt ansvar själv. Skulle jag istället, liksom, om folk stör mig, bli arg på dem, och då skyller jag på andra. Det är inte bra. Då kommer man alltid liksom stöta på problem. Så vill säga, ta fullt ansvar själv. Vill säga, jag kan komma på hur många exempel på, som helst på det här. Men testa dem själv i huvudet, hur man kan ta ansvar i vissa, alltså, i typ alla situationer. Okej, och nummer 2. Så här, jag är en skitstövel och Ellen är en skitstövel. Vi båda är skitstövlar. Det är ganska befriande att tänka så. För att annars är ett problem att man kan ha förväntningar på att den andra ska vara perfekt. Eller vara på ett visst sätt. Och den personen, någon annan person kommer aldrig liksom kunna fylla de förväntningarna. Och då blir det inte heller bra. Så man förväntar sig att personen ska läsa ens tankar och köpa mat på vägen hem. Eller om en... Fan, nu tog rullen slut. Det borde den ha tänkt på och bytt eller vad som helst. Men vad fan? Ellen är en skitstövel. Varför skulle hon göra det? Eller så här, jag är en skitstövel. Det är klart, vi är inte skitstövlar så. Men man släpper kraven lite grann. Det är väldigt befriande att bara tänka så. Vi börjar garva också när man säger det. Om man så här, mitt i, men vadå, jag är en skitstövel. Och så garvar man. Eller hon. Och då fattar båda att det är chill. Fan, ingen är perfekt. Okej, nummer 3. Uttrycka sina behov. Det här är en sån här alltså klassiker
som jag tror så här, skulle man gå till en psykolog eller parterapeut eller terapeut, vad som helst, det är så här nummer ett som man får liksom reda på, lära sig uttryck dina behov. För att ingen kan läsa dina tankar. Och det här var en grej som jag fick lära mig, alltså, för, eller som jag har fått lära mig. Och fan, det är magiskt när man lär sig det. Men dels för nummer ett, så här, lär känna sina behov. Vad har jag för behov? Jag har till exempel behov av egentid ibland. Och då är det så här, förut så kunde jag tänka så här, men vad fan, Ellen måste förstå att jag behöver egentid. Så här, hur fan kan hon störa mig när jag sitter här och har egentid? Alltså vad som helst. Men det är så här, hon behöver inte ha egentid. Hon, så att hon utgår ifrån att alla andra är som henne. Men när jag istället så här berättar det för henne så här, Ellen, jag är inte som dig. Jag behöver lite egentid ibland, så att jag kommer ta mina hörlurar här, gå in i sovrummet och meditera nu i 20 minuter. Då vet hon det. Då kommer hon låta mig göra det för att jag har berättat vad jag har för behov. Och när vi börjar uttrycka varandras, våra egna behov, ja men då händer mycket. Alltså det är så sjukt bra. Så här, hej då passiv aggressivitet, hej då skit, alltså hej då allt skit. Och bara välkommen underbart liv. Tja, jag har behov. Jag vet att du har behov. Fan, vi berättar bara om våra behov och så respekterar vi dem. Magiskt. Den sista. Älska olikheterna. Så här, i ett förhållande så är man förmodligen ganska olika. Och det finns en anledning för det. För att så här, olikheter dras till varandra. Det skapar attraktion. Det skapar lite friktion också. Och det är en bra sak. Det är som magneter. Minus och plus. Det dras till varandra. Så yin och yang. Man kompletterar varandra. Och ibland kan olikhet vara frustrerande också. För att man undrar sig, varför tänker och gör inte personen som jag? Men det är meningen att den inte ska göra det. För att man ska komplettera varandra. Man ska attraheras av varandra. Man behöver varandras olikheter. När man lär sig älska dem, då blir det ännu bättre. För då, när man lär sig uppskatta sin partners olikheter, då kommer de liksom... Det blir som att allting bara faller på plats då. Det är som jag brukar tänka, att Ellen är, hon är mer ett moln av flow och kaos. Medan jag är mer drivkraften framåt. Ta oss från A till D. Så snabbt och effektivt som möjligt. Men jag behöver hennes flow och kaos i mitt liv. För att det blir jävligt kul att ta sig då, den här resan. Medan hon behöver mitt driv och min trygghet och min struktur i sitt liv. För att då tar hon sig också framåt. Istället för att flowa runt där hon står just nu. Så att de här olikheterna, de ska man välkomna. Det är inte alltid det är lätt, men när man gör det, då blir det lätt. Om ni har några sköna tips så skriv det här i kommentarsfältet. Det är alltid kul att höra och dela med sig till andra. Så nu tänkte jag gå in här och se om Kajsa kanske ska rigga någon tävling mellan mig och Ellen. Det vore ju kul ju. Jag kan inte sitta i bilen hela dagen och vänta på att Ellen ska föda. Hon drack någon drink här inne nyss också med Vene som ska sätta igång det. Vi får se vad som händer. Kan du berätta om slemproppen? Ja, jag kan berätta om slemproppen. Ska du sitta där? Är det slemproppskudden? Ja. Okej. Okay. Så det som skedde var att jag satte mig på toaletten och skulle kissa. Jag kissade. Jag torkade mig. Jag tittar som man alltid gör. Varför filmar du så nära? Jag vill att det ska bli levande. Alltså att man kommer närmare och närmare när du berättar. Så blir det så här, oh, spännande, spännande, men spännande. Men slutet då hade du varit typ förbi borta. För jag är inte klar. Nej, men sen går jag tillbaka när det blir mindre spännande. Så det är dramaturgi. Jag är levande kameraman. Okay. Så här man gör. Kör. Nej, men så torkar jag mig så tittar jag på pappret. Och det är jättesvårt att koncentrera sig när du... Okej. Okay. Okej. Och så tittade jag på pappret. Vad fan har jag en blåsa här? Hallå, fokus. Men tittade jag blå. Mitt i en story. Slampropp. Ja, så tittade jag på pappret och så ser jag liksom att det är någonting avvikande. Typ så där brukar inte liksom det se ut. Har du kissat eller bajsat? Jag hade bara kissat. Och så, och så liksom ser man så här jättelite så här kladd. Ja. Så jag tänkte jag bara, okej, nu har slemproppen gått. Så jag ropade på Kajsa. Ja. Så jag bara, Kajsa kom och titta. Och så såg hon bara, men det där ser inte ut som någonting. Jag bara, jo, alltså det är avvikande från, så här ser det inte ut. Och sen så torkade jag mig igen. Och då,
Så min stortå sticker ut. Jag har klämt sönder min stortå också när jag spelar fotboll. Så den är helt blå. Den är helt blå. Så där sticker den. Men vad är det för strumpor du har? För fan, de är helt sönderbra. Men vad fan, när man har bott i Vingåker i flera veckor, då börjar det ta slut på kläder och grejer. Okej. Okay. Ja, men helt, kolla liksom. Här också, det är helt jävla färg. Har de där gått igenom tvättkontroll? Jag har inte ens tänkt på att det ser ut så här. Nej. Men det är så här man går runt nu. Ja. Nej, så att... Och sen så torkade jag mig igen och då kom det mer och sen så kom det mer och mer och mer. Och sen så tog jag upp den och så gjorde jag så. Det har jag sett video på. Jag fick en Snapchat från Kajsa när Ellen dinglade med sin slämpropp. Det var helt sjukt. Fy jag satt, jag skulle ge grannungen och sälja slime. Hör du det? Nej. Jag vet inte. Fråga om slime, om grannungen vill ha... Prima slime. Okej. Okay. Det är fan äkta slime. Ja, då skulle du kunna få hela hans veckopeng. Okej, okay, ja, men tack för den storyn. Ja, men, så, men jag trodde ju typ att det skulle sätta igång nu. Mm. Att det liksom ändå skulle gå ganska fort. Men det kan ju gå uppemot 2 veckor liksom. Ja. Men för Kajsa, om vi tänker Kajsa och jag. Mm. Mm. Så för Kajsa så tog det typ 2 dagar. Mm. Vattnet gick dagen efter. Okej. Okay. Så att vårt barn kan komma imorgon alltså. Det kan komma idag. Det kan komma idag. Det kan komma om en timme. Ja. Även om, alltså, när som helst. Men det är alltså när som helst. När som helst, men nu är det så här. Alltså igår, då var det okej, okay, det kan komma för att det är BF. Mm. Men idag, alltså när slämproppen har gått, då vet man liksom så här, okej. Okay, nu är det okej, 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 okej. Okej, hej då. Ja. Hej då. Hej då. Är du beredd, Louis? Nu ska jag visa ett knep. Som jag hittat för att göra Lo väldigt glad. Kolla här. Så jag har hängt en handduk i en lampkrok. Fan. Okej, okay. Lite mer effekt. Vad? Knep nummer 2 för att göra Lo glad. Spegelknepet. Va? Så, nu ska vi tävla. Okej, vad är tävlingen då? Tävlingen går ut på att vi ska, jag har inte riktigt kommit på, jag har improviserat här just nu. Aha. Men det vi gör är att byta blöjor 3 gånger. Med samma blöja? Ja, samma blöja. Den kommer börja med att vara på och sen ska man ta av den, på, av den, på. Och jag måste liksom av hela vägen? Hela vägen och du ska sätta den på huvudet när du har tagit av det den. Det där kom du på nu? Ja, allting kommer jag på nu. Okej. Okay. Men vi sätter den på huvudet sen tillbaka igen. Ja. Yeah. Så när har det gått 3 gånger då menar du? När man har tagit av den? På. På. Ja. Ja. Så huvudet 2 gånger. Huvudet 2 gånger bara? Ja, huvudet 2 gånger. Då är det 3 gånger. Ja. Ja. Är du nöjd med din docka? Eller din nalle? Kan du visa upp den? Min har ju massa ljud. Mm, det blir en extra spännande grej under. Då kör vi igång! Klara, färdiga, gå! När man har satt det på den måste man också sätta den på huvudet. Sätta den på huvudet? Ja, för att man ska visa att den sitter i blöjan. Den kom på regler under spelets gång. Nej, mitt fastnade. Nej, jag är klar! Det var ju 2 gånger på huvudet. Nej, den ska vara kvar på slutet. Så du förlorade för du tog av den. Jag är färdig nu. Om du sätter på den igen så då har du vunnit. Men min är ju på. Din är för fan bak och fram. Ah, den är bak och fram, men då är det inte. Ingen har vunnit ännu. Du har fortfarande chans. Ja, jag kommer ju vinna. För det är inte säkert. Superchill. Jag tar det väldigt lugnt här. Kolla här, nu kommer han. Nu kommer han.
Har du sett bak och fram hela tiden? Ja, jag vet inte. Är den bak och fram nu eller? Nej, nu är den rätt. Okej, du vann. Grattis. Okej, det var tack för mig den här veckan. Ellen är tillbaka nästa vecka och då kanske vi har en liten bebis. Ja. Med felvänd blöja. Men om det blir... om det blir födsel så kommer det nog inte bli nästa vecka då. Kommer det vara en liten paus? Ja, det är en paus. Okej. Okay. Ja, men vi får se. Ni kan väl hänga med ändå. Jag måste se något sånt där. Klär sig. Tack för den här veckan.